Lotta Engberg varvar programledarjobbet på Liseberg med ett hektiskt turnerande i veckorna. Och framtidsplanerna efter programmet, ja, de är stora. Hon ska nämligen på solsemester innan hon återigen sätter sig i skolbänken för att studera samhällsekonomi. Hon säger att det är spurt på livet, men att det inte är ohanterbart.